Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. En godnattvideo blir det här faktiskt. Ja, jag säger godnatt till er nu. Ja. Så att, ja. Ja, idag har jag gjort många videos och sådär. Ja, det var kul i alla fall. Ja, imorgon börjar skolan igen. Ja, det är nice. Ja, så är det. Ja, det blir kul i alla fall. Ja. Ja. Så jag säger godnatt nu. Godnatt och sov gott och dröm sött, så ses vi imorgon. Ja. Och jag ska, så kan jag ge några speciella godnatthälsningar till Daisy. Ja. Jag säger godnatt speciellt till dig Simon, dig Elin och min morfar också. Per-Åke. Ja. Tack för att ni har kollat på min video och glöm inte att prenumerera. Kommentera, ge mig like, så missar ni nästa video. Nu missar ni alla nästa video. Ja, hejdå. Och godnatt. Hejdå. Vi ses imorgon. Hejdå.